Nu är vi här då på Källunda gård och pratar med dig, Magnus. Ja. Och du är medlem i föreningen Alkorn. Ja, precis. Aktiv i styrelsen. Vill du berätta lite mer om den föreningen? Absolut. En förening som startade för 20-tal år sedan av Hans Larsson. Som började plocka ut gamla sorter från Nordiska genbanken. För att testa dem och uppföröka dem och se. Och sen märkte han att de här passade ju bättre i ekologisk produktion. Och robusta sorter var det ju faktiskt. Så det startade ju väl egentligen som ett deltagande forskning? Ja, exakt. I deltagande växter? Ja, precis. Precis. Genom SLU då. Så, och sen har det ju rullat på och sen har vi blivit många medlemmar. Vi är ju nästan 400 medlemmar. Liksom. Så att, och vi har skaffat en bruksgenbank då, eller en fröbank där man kan som medlem få ut utsäde i små mängder som man själv uppförökar. Och då är det gamla lantsorter? Det är gamla sorter från slutet på 1800-talet och fram till 1980. Och en av de sorterna är svedjeråg som ju är ett fält som vi står i. Ja, vi sådde in svedjeråg och korn samtidigt, ja precis. Och det var 150 kilo korn och 80 kilo svedjeråg. När vi har tröskat kornet, tagit bort halmen, så får det växa, så sätter svedjerågen fart, för då har vi klippt av topparna på den också. Ja. Så betar vi det med kor. I 3-4 gånger på höst, var 4:e vecka ungefär. Hur lågt betad blir rågen då? Är det... Ja, man betar ju ner den kanske till en 10-12 centimeter. Ja. Och den är ju så här hög när man börjar 2025. Ja. Vi har ju provat någon gång att beta ända ut i december. Och sen på våren så har du en etablerad råg, höstråg. Exakt. Och då hela hösten där så har vi ju då svedjeråg och vitklöver som har börjat komma upp ju. Ja. Och när vi då har tröskat svedjerågen, alltså år 2, så har vi alltså en vitklövermatta. Så då betar vi det igen. För du hade sått vitklöver tillsammans med allting? Ja, precis. Så du såg i princip 3 grödor tillsammans, ja. Ja, och får ut då precis. 2 spannmålsskördar? 2 spannmålsskördar och så bete till korna. Ja. Precis. Så det är alltså en robust gröda. En gröda som växer både väldigt blött och väldigt torrt. Och det blir ju skörd oavsett, kan man säga. Och den här typen av system, hur bidrar det till jordens hälsa? Jordhälsan? Jo, det bidrar ju väldigt bra. Dels rör du bara runt en gång, va? Ja. Och sen har du det då bevuxet i 2 år, för vi behöver ju heller inte... Ofta så låter vi det sen vitklövervallen ligga i ytterligare en säsong till nästkommande vår. Och då har det ju samlat kväve plus att du har då så att säga förbättrat grundhalten, eftersom du har den här vallen hela tiden, kan man säga. Och jag har testat detta svedjeråg så även med vete, havre också. Ja. Det fungerar, men det är nog bra med korn så att man tröskar det ganska tidigt. Så kan svedjeråg etablera sig. Och det är fler som har testat det här systemet? Ja, det är det. Det är det faktiskt. Ja. Av er i Alkorn då? Ja, precis. Jag har testat väldigt många sorter och de sorterna jag har nu, de vet jag fungerar här. Och så plockar jag ut utsäde av det. Och det är ju så Alkorn tänker, va? Så Alkorn norr till exempel, eller väst eller öst. Specialiserar oss lite grann på de sorter som passar där. Va? Just det. Och vi här nere tar ju de sorterna som passar här. Och de här gamla sorterna, hur kan det bidra till bättre jordhälsa på gården? Jo, det bidrar absolut till bättre jordhälsa. Dels är de ju längre strå när de så att säga över mark. Va? Ja. Och det innebär också att de har väldigt långa rötter. Va? Just det. Och de täcker ju... Man kan ju ta grundfilosofin här att när vi hade växtförädling från slutet på 1800-talet, då hade vi inga kemiska bekämpningsmedel eller konstgödning. Nej. Så de här är framtagna utan det, därför passar det ju väldigt bra i ett framtida perspektiv när vi liksom kanske inte har tillgång till hur mycket växtnäring som helst. Och framförallt ekologisk produktion.
Det gör att de blir långa, de förgrenar sig mycket, de blir täta, de konkurrerar med ogräset också. Och när de är långa, man tar ju ofta ganska hög stubb när man tröskar. Så man plöjer hela tiden ner väldigt mycket mull från dem. Just det. Och då i kombination med djupt rotsystem. Så det är absolut en fördel för jordhälsan. Och så är det ju också så att det öppnar då för möjligheter till exempel den här typen av samodlingssystem som du har med Svedjerågen. Ja. Visst var det så att ni i Alkon hade ett jordhälsoprojekt för ett par år sedan? Ja, det är länge så det är nog 5 år. Lite mer om det. Ja. Vad gjorde ni då? Ja, vi hade ju lite olika tester. Vi grävde upp och provade liksom det här med hur packat det var och sådär. Ja. Jag var inte jätteinvolverad i det där, men det finns ju skrivet om det. Någonting. Man kan säga att ni är en grupp med odlare som är ganska intresserade av jordhälsa. Ja, absolut. Liksom... Alltså jordhälsan är ju det viktigaste. Va? Det är det viktigaste. Man stirrar sig ofta blind på det som växer ovanpå ju. Ja. Men det allra viktigaste sker under. Ja. Och hur gör du för att hålla koll på det som sker under? Eller vad man ska säga? Då läser jag av grödan. Ja, just det. Precis. Och när du väl har fått en god jordhälsa så är det ingen självklarhet att det bara ska vara så. Nej. Utan du får verkligen underhålla det. Va? Underhålla det med stallgödsel, plöja ner mycket grönmassa när du kan det. Va? Det sköter sig inte själv på något vis. Precis. Så att detta med kulturspannmål och gamla sorter, det är liksom som en del av en filosofi kan man säga. Exakt. Ekologiskt. Ja, för oss har det verkligen blivit det. Va? Det passar väldigt väl in på vårt gård och vårt tänk. Och är det ekologiska tänket. Och det här med jorden eller som sker under, alltså där är ju tonvis med djur och bakterier och alltså hur mycket som helst. Och när man börjar tänka de banorna att det viktigaste sker under, då är det ju rätt lätt att låta bli kemiska bekämpningsmedel och konstgödning. För det ställer till det. Har du några tankar om forskning som behövs kring jordhälsa och gamla sorter? Ja, absolut. Alltså, vi behöver forska mycket mer i detta. Alltså, jag vet inte hur mycket, det läggs ju ner oerhört mycket pengar på att ta fram snabbväxande låga sorter och sådär. Vi skulle lägga mycket mer resurser på att forska om jordhälsa, olika grödor, olika odlingsmetoder. Det är nog bara, vi har nog bara skrapat på ytan där faktiskt. Så det behöver vi verkligen titta på. Ja, men tusen tack. Ja, men. För det var bra. Tack själv.